Uno Manteg, 41 år. Han är dömd 4 gånger för sexuellt ofredande och minderårig sexuellt utnyttjande och så vidare. Han bor numera i Åkersberga och det är ju inte så långt ifrån. Det kan vara en slump. Ja, eller också inte. Jag avlägger visit. Själv! Gunvar Larsson, polisen. Tyvärr, jag har inte tid. Beklaga. Vad tar det tid? Du, har husrannsakan? Jag har kort stubin. Det här kan du bli anmält för, det vet du. Av dig? Ja. Klä på dig. Varför det? Därför att du ska med till station för ett kort förhör. Du, det ska jag inte alls. Det vet du mycket väl. Så här kan du inte... Du ska med till station, säger jag. Med eller utan din löjliga jävla sidenimitation. Har du förstått vad jag säger? Lugna ner. Du får 3 minuter. Ja, okej. Okay. Snabbare på. Ja. Är du klar? Varför ska ni alltid krångla så jävligt? Va? Vad heter han? Bernt Johansson. Är det han det? Sluta larva dig. Känner du igen honom? Nej. Och du har aldrig varit i skogarna uppåt Roslagskulla? Jag är inte så mycket för rådjur. Nej, du föredrar små flickor. Känner du igen det här? Nej, det gör jag inte. Jag förstår inte varför jag sitter här överhuvudtaget. Kanske för att du upprepade gånger har blivit dömd för sexuellt utnyttjande av minderåriga. Ja, men det är straff som jag har suttit av och dessutom har jag faktiskt gått i terapi också. Var det därför du smet ifrån mig? För vad då? För att du gått i terapi. Vad tänker du på? Nej, jag vet inte. Säg något. Men vad vill du att jag ska säga? Det är som det är, eller hur? Jag måste ju acceptera det. Det är som det är. Det är ju fint. Lite japanskt. Kolla här, Ali. De värsta jacuzzin här. Galazzo! Är de från dig? Va? Ali. Vi badar först, va? Är du med vattnet? Jacuzza!